5 minuter. Ja, vi blev väldigt förvånade när ni tog ledningen från spår 8. Ja, jag hade väl inte för ambition riktigt att ladda just första biten, utan men så såg jag de andra öppna medium, de närmaste spåren, och de innersta spåren öppnade inte alls. Så då tänkte jag måste vara med i den framme träffen. Jag tycker Shapes har gått ganska bra. Ja, men han har varit med på V75 och V75-finaler och grejer och haft lite otur. Det känns som att han har spurtat bra i skymundan och det var lite läge idag, försöka vara lite mer offensiv idag. Mm. Hur bra insats var det? Det såg ju som du liksom hade grepp om det hela vägen. Ja, men han gick bra. Han svarade ärligt sista biten och jag tror inte han var helt trött i mål heller. Han är bra, men han har inte förstått vad det gått ut på riktigt än så länge. Men nu det sista tycker jag att han, de sista tre, fyra loppen tycker jag har varit jättebra. Gått spurtat bra i skymundan, ute i spåren och grejer. Så att det var kul för att han skulle få vinna idag. Grattis. Tack.